Hej bilbloggen. Hej bilbloggen, vi ska till Varberg. Road trip. Ja, Varberg. Varberg. Road trip. Hello everybody, välkommen till Vaknas vlogg. Bli prenumerant på vår YouTube-kanal, tryck på en knapp där nere. Vad har Vakna gjort i helgen? Jag har varit på kräftskiva med sån här, det här spelet. Lip Twister Mouth Guard Challenge. Jag har landat och alltså ganska då. Jag är så sassistisk jag. Jag sjunger och spelar. Det funkar jättebra. Ja, det var jag det. Men vad har Malin gjort i helgen? Jo, hon har också varit på fest. Men på kändisfest såklart. I Nice, Frankrike tror jag. Jag har ju nu äntligen hämtat mig från den här festen som var i Nice. Katrin Zytomierskas 40-årsfest. Manliga strippor. Jajamän. Det var en saxofonist, en sångare. Väldigt mycket gäster. Alla var klädda i vitt och det var crazy kan man säga. Dans hela natten. Isabel Adrian bröt två tår tycker jag för att det var så vitt på dansgården. Men alltså sa jag att jag var lite bakis. Lite bakis. Alltså fortfarande, det är, man kan säga att det är socialt bakis. Det var så mycket som hände och så många människor man träffade. Det är kanske också pyttelite alkohol, men mest socialt. Vad har du gjort? Ja, förutom alla fotbollskupper och sånt där som det alltid är för mig, så har ju en av mina barn fyllt 7 år. Min mellankille. Så vi har haft kalas hemma med lite släkt och kompisar och sådär. Har haft ett bra födelsedagskalas? Vad var bästa? Kram! Skaffon! Oh! Så! Vem var det som ni sjöng för förra veckan då som var 7 år och var mellankille? Ja, må han leva! Nej, men det var ju Ludde. Men han måste ju också firas av alla släktingar. Ni vet, det är inte bara ett kalas när man har barn. Det är liksom minst 3-4. Och sen har man ju släktingar på olika, i olika delar av Sverige också. Så man måste ju fira några gånger till. Men det roligaste med hela den här helgen, det var ju att min brorsa då, som är från Karlstad och bor i Karlstad, var ju på besök med sin familj. Och han är ju den mest anti, alltså han är så anti till sociala medier. Men då drog jag fram lite Snapchat-filter. Elin, ja? Kan inte du berätta lite om ditt dagliga liv här? Vad du gör och så? Ja, jag skriker på Ola och så håller jag för det mesta med Malin. Elin håller mestadels med mig kanske för att jag har så här sunda kvinnovärderingar. Inte alltid, men oftast. Du hittade mamma en liten godis i sin väska. Den är säkert några år gammal, men det är det värt. Vad? Usch, det är kärringgodis. Marianne, vem fan äter det? Jag? Ja. Och alla andra kärringar. Gå hem nu med din lilla morsa. Du och din Marianne. Hejdå. Vad har du gjort då? Jag har blivit frisk. Jag har haft lunginflammation. Skitjobbigt och så jävla tråkigt. 2 veckor var jag sjuk. Men jag har kollat på 2 serier. Jag har varit hemma i Värnamo en vecka. Så jag har hängt med min lilla syster. Vi har hängt lite på Snapchat. Och sen har jag faktiskt bakat en broccoli och skinkpaj.
Tjena, jag är Varberg på Surfers. Jag ska plocka ut en ny surfbräda för att ska till Maldiven om en månad. Och jag tänkte att ni kan få följa med. Ska välja bräda till mig nu? Ja, det ska bli svinkul. Jag vill passa på att säga det, att är man intresserad av att surfa i vinter, lära sig surfa, man behöver en ny surfbräda, så finns ju vi såklart, Skandinaviens faktiskt största surfbutik. Windsurfing, kitesurfing, SUP. Ni är duktiga, och ni har surfkurser också ju. Surfkurser har vi med, windsurfingkurser, kitekurser. För nybörjare? Allting. Ja, mestadels nybörjare. Mm. Annars är det camps, vi åker till Sri Lanka tillsammans med ett företag som heter La Point. Slutet på början på november. Det blir härligt. Kan jag hänga med på också om jag håller på med detta redan. Jag har redan en stor bräda. Vi ska välja en lite mindre bräda som jag ändå kan köra på Maldiverna. Det är lite status när man surfar att ha liksom så liten bräda som möjligt. Har man liten bräda, då är man typ kung. Är det där till mig? Nej. Jag har köpt faktiskt Petter den här dagen. Pengar rullar in som det ska. Det går bra nu. Henning Simo ett i mitt glas. Det går bra nu. Är Petter bättre än mig? Petter är lite bättre än vad du är. Är han bra eller? Ja. För att vara Svenne Banan är han bra. Nej. Här har vi din bräda. Här har en riktig cruiser. Nej, det här är en SUP. Här står man upp och paddlar med paddeln. Ja, men vad jag ville komma till, det är inte riktigt så som man tror. När man inte surfar så mycket så tror man att man ska ha så lite som möjligt. Stor bräda är okult, men så är det inte. Här är Olas bräda idag. Ja, den känner jag igen. Riktigt fin. Ja. Men Ola är faktiskt så bra. Han har varit på Wavebaren, konsthudvård i England och tränat ett par gånger redan. Så, han ska ha en mindre bräda nu. Det är lite examenkänsla. Faktum är att han är faktiskt lite atletisk när det tror man inte, men det är han. Så här har vi Olas bräda. Det är faktiskt lite stort, ett stort steg att få köpa en ganska liten bräda. Här har vi undanlagd. Är det min? Yes. Fixar den här? Love Shine heter den dessutom. Ja, men det är klart att du kommer fixa den här. Du har faktiskt surfat en del. Det var det för den här gången. Glöm inte bort att bli prenumerant, kolla på våran vlogg varje dag, berätta för dina kompisar. Nu ska jag gå hem, så nu får ni stänga av. Hej då. Du ser fan inte klok ut.